sois humble et reconnais que ta vie vient de Dieu. Et c'est lui qui Amen. Amen. Var ödmjuk och erkänn att ditt liv kommer från Gud och det är han som ger dig din andedräkt här på jorden. Et Dieu se glorifiera par rapport à ça. Amen. Och Gud förhärligar sig själv i förhållande till detta. Et il verra que tu lui donnes la place qu'il lui est due en tant que Dieu. Och han vill att du ska ge honom äran så som Gud. Alléluia. Amen. Halleluja. Là n'est pas mon message de ce soir. Det är inte mitt budskap för den här kvällen. J'aimerais vous inviter à faire une petite série de lectures dans la Bible. Jag skulle vilja inbjuda er att göra en liten läsning ur Bibeln. Ok. Les... Qu'est-ce qu'elle a vu? Så ser jag oss med på. On se donne. Donc nous allons premièrement d'abord prendre notre passage Vi ska först och främst ta vårt stycke. essentiel, central, je voulais dire. Det centrala skulle jag vilja säga. Ecclésiaste 10. Klagovisorna. Eller är det predikaren eller är det klagovisorna? Ecclésiaste 10. Predikaren 10. Nous lirons Och vi läser le verset 4. vers 4. Et nous prendrons aussi Ecclésiaste 9, Och vi tar också predikaren 9 le verset 8. och vers 8. Je commence d'abord par Ecclésiaste 9. Och jag börjar med predikaren 9, Verset 8. vers 8. La Bible dit ceci. Bibeln säger så här. Qu'en tout temps, För att alltid, tes vêtements soient blancs. låt dina kläder alltid vara vita. Qu'en tout temps, Och låt aldrig, que tes vêtements soient blancs. låt dina kläder alltid vara vita. Et que l'huile ne manque point sur ta tête. Och låt aldrig olja fattas på ditt huvud. Ce n'est pas une option, mais c'est comme un ordre. Det är inte ett val, utan det är som en order. C'est pour nous dire que cela répond de notre... c'est-à-dire, nous n'avons pas droit à une autre option. Det vill säga att vi har inte rätten till ett annat val. Nous devons constamment vérifier si notre robe correspond à ce dont la parole de Dieu nous a donné comme ordre. Vi behöver alltid ständigt kolla att vårt liv överensstämmer med det som Bibeln har gett oss order om. Est-ce que mes vêtements sont blancs? Est-ce que tes vêtements sont blancs? Är mina kläder vita? Är dina kläder vita? Est-ce l'huile est réellement sur ma tête? Est-ce l'huile est sur ta tête également? Oljan på mitt huvud och likaså är oljan på ditt huvud. C'est la question qui t'est posée, non pas pour me répondre, mais que tu répondes à Dieu seul. Det är den frågan som ställs som du inte ska svara mig på, utan den ska svara inför Gud själv. Ecclésiaste 10, Predikaren 10 le verset 1er. och vers 1. La Bible dit ceci. Bibeln säger så här. Les mouches mortes infectent et font fermenter l'huile du parfumeur. Giftflugor bollar stank och jäsning i salvoberedarens salva. Les mouches mortes infectent et font fermenter l'huile du parfumeur. Och det står alltså på franska så står det. De döda flugorna bollar stank och jäsning i salvoberedarens salva. Alléluia. Amen. Halleluja. Un peu de folie l'emporte sur la sagesse et sur la gloire. En lite dårskap övervinner visheten och övervinner äran. Verset 4. Vers 4. Si l'esprit de celui qui domine se lève contre toi, ne quitte point ta place. Amen. Om vrede uppstår mot dig hos en furste, så håll dig dock stilla. På franska står det, så lämna inte din plats. Colossiens, 2 Corinthiens, pardon. 2 Corinthiens. Andra Korinterbrevet. 2 Corinthiens. Nous lirons le chapitre 2. Och vi läser kapitel 2. 2 Korintiens 2 14 à 16. 14 till 16. Nous sommes ensemble. Nous y sommes. Vi börjar. Grâce soit rendue à Dieu,
Men Gud vare tack, qui nous a fait toujours triompher en Christ. som alltid för oss i triumf i Kristus. Grâce soit rendue à Dieu, Gud vare tack, qui nous fait triompher en Christ som alltid för oss i triumf i Kristus. et qui répand par nous en tout lieu Och som uppenbarar genom oss allestädes l'odeur de sa connaissance. lukten av sin kunskap. Verset 15. Vers 15. Nous sommes en effet pour Dieu. Ty vi äro Kristi vällukt för Gud. Quoi? Le parfum de Christ. Kristi vällukt. Nous sommes en effet pour Dieu Vi är faktiskt för Gud le parfum de Christ Kristi vällukt parmi ceux qui sont sauvés et parmi ceux qui périssent. bland dem som varda frälsta och bland dem som varda förtappade. Un parfum de Dieu pour Christ. En Guds parfym för Kristus. Mais où c'est? Dans un milieu. Men i en miljö, vem vet? Dans un milieu. I en miljö, Parce qu'il est écrit par la suite. därför att det fortsätter och är skrivet. Parmi ceux qui sont sauvés et parmi ceux qui périssent. Toujours le même verset. Bland de som varda frälsta och bland de som varda förtappade. Donc un milieu bien déterminé, mais c'est là où nous devons justement répandre ce parfum qui est Christ. Det är den här sortens miljö, men det är där vi behöver sprida denna vällukt som är Kristus. Nous avons un parfum, chacun de nous est un parfum. Var Amen. och en av oss är en parfym. Mais nous allons y revenir en profondeur. Men vi ska återvända till det och gå i djupet på det. Le verset 16. Och vers 16. Aux uns une odeur de mort, donnant la mort. För vissa, eller för dessa står det på svenska, men för vissa en dödslukt till död. Aux autres une odeur de vie, donnant la vie. Amen. Men för de andra en livslukt till liv. Et qui est suffisant pour ces choses. Och vem är här till skicklig? Proverbe 4. Ordspråksboken 4. Proverbe 4, le verset 23. Ordspråksboken 4, vers 23. Proverbe 4, 23. Ordspråksboken 4, 23. Je pourrais même le redire par cœur. Garde ton cœur plus que toute autre chose. Framför allt som skall bevaras må du bevara ditt hjärta. Car c'est de lui que sortent les sources de la vie. Ty därifrån utgår livet, men på franska står det livets källa. Garde ton cœur plus que toute autre chose. Framför allt som skall bevaras må du bevara ditt hjärta. Garde ton cœur, frère et sœur. Bevara ditt hjärta, min bror och min syster. Plus que ton argent. Mer än dina pengar. Plus que toute autre chose. Mer än alla andra saker. Plus que ton travail. Mer än ditt arbete. Pourquoi? Varför? Parce que c'est du cœur que sortent les sources. Les sources. Därför att det är från hjärtat som utgår. Les sources de la vie. Som livets källor utgår. Inte källa, mais källor. Precis. Les sources de la vie. Inte källa utan källor. Les sources Källorna. de la vie. Livets källor. Nous avons clôturé par Matthieu. Och vi avslutar med Matteus 15, 15. le verset 18. Vers 18. La Bible dit ceci. Bibeln säger så här. Mais ce qui sort de la bouche vient du cœur. Men det som går ut från munnen, det kommer från hjärtat. Et ce qui souille l'homme. Och det är det som orenar människan. Mais ce qui sort de la bouche vient du cœur. Men det som går ut från munnen, det kommer från hjärtat. Et ce qui souille l'homme. Och det är detta som orenar människan.
Nous sommes en train, frères et sœurs, de parler depuis un certain temps sur ce dont le Seigneur nous avait mis à cœur concernant l'année 2019. Och ett visst tag så har vi pratat om det som Gud har lagt på vårt hjärta inför det här året. Nous sommes en train de parler sur l'année de la sanctification et de l'onction. Vi håller på och talar om det år som handlar om helgelse och om smörjelse. La sanctification et l'onction. Helgelsen och smörjelsen. Nous ne définissons pas la sanctification comme une onction parce que nous sommes dans une église qui a compris déjà c'est quoi la sanctification et c'est quoi l'onction. Vi tror inte att helgelse och smörjelse är samma sak. Därför att vi är en kyrka där vi har definierat vad som är helgelse och vad som är smörjelse. Parce que si tu ne comprends pas ce que ça veut dire la sanctification, tu peux simplement t'arrêter à ce que Dieu te dit que ta robe soit blanche. Och om du inte förstår det här med helgelse så kan du stanna vid det att dina kläder behöver vara vita. Si tu ne comprends pas ce que ça veut dire que ta robe soit blanche, Om du inte förstår vad det innebär att din klädnad behöver vara vit, j'aimerais te dire en så tant skulle jag que vilja säga till dig helt enkelt que lorsque la Bible parle des vêtements, att Bibeln talar om kläder. parce que la Bible parle par moments par des symboles et des signes. Därför att Bibeln talar via symboler och via tecken. Lorsque la Bible parle des vêtements, När Bibeln talar om kläder c'est lié aux œuvres d'une personne sur terre. så handlar det om personens gärningar här på jorden. C'est lié aux œuvres que quelqu'un manifeste sur la terre. Det är förknippat med de gärningar som människan manifesterar här på jorden. Ainsi, lorsque la Bible dit que tes vêtements soient blancs, Och det är därför Bibeln säger att din klädnad behöver vara vit. la Bible veut dire simplement que tes vêtements, que tes œuvres puissent être des œuvres de lumière, des Amen. œuvres blancs. Amen. Och det är därför Bibeln säger att dina gärningar ska vara ljusets gärningar, vita gärningar. Des œuvres qui ne marchent pas dans les ténèbres, mais des œuvres qui sont des œuvres de lumière. Amen. Inte de gärningar som vandrar i skuggorna, utan det ska vara ljusets gärningar. Et c'est dans la même direction que cela corrobore avec ce que nous disons, la sanctification. Och det är på det sättet som dessa gärningar samarbetar med det som vi kallar för helgelse. Parce que lorsque quelqu'un sanctifie dans la sanctification, il veut simplement dire autrement För att på samma sätt som någon behöver vandra i helgelse så innebär det också att den personen säger qu'il est mis à part. att han har avskilt sig. Il ne vit pas comme la société, il ne vit pas comme tout le monde, il ne fait Amen. pas ce que tout le monde fait. Amen. Han lever inte i samhället, han lever inte som alla andra, han gör inte det som alla andra gör. Là où tout le monde dit que non, mais la chair est normale, c'est normal de faire ça parce que la chair est normale, la chair est faible. När människorna säger då att men det är normalt att göra så därför att köttet gör så och köttet är svagt. Oh, mais parce que nous sommes tous des humains, c'est normal. Och vi är alla människor och därför är det normalt. C'est un petit péché mignon, un petit péché Det mignon. är en liten bagatellsynd. Non, lui comprend que la sanctification veut dire Men det innebär att helgelsen betyder avoir une intelligence renouvelée. Amen. att ha ett intellekt som är förnyat. Comme Romains 12:1 veut dire. Som Romarbrevet 12:1, där står det: Ne vous conformez pas au siècle présent, likbilda er inte med den nuvarande tidsåldern, mais soyez renouvelés par l'intelligence. men förnyas i ert sinne. C'est-à-dire, ne réfléchissez pas comme ceux de ce monde réfléchissent. Det vill säga, tänk inte så som den här världen tänker. Là où tous disent que non, mais ce petit fœtus-là, c'est rien du tout. Même s'il a 24 mois, on peut le tuer dans le ventre. Ça fait rien du tout. Ce n'est même pas une vie. Toi, tu comprends que la vie dans la parole de Dieu commence par une semence. Amen. Även när alla säger så, men det där är ju ingenting. Jag menar, det är bara en liten embryo, en liten cell som man tar bort ur din kropp. Men du förstår att det här är en sådd. Ne vous conformez pas au siècle présent. Likbilda er inte med den nuvarande tidsåldern. Soyez renouvelés par la transformation de votre intelligence par le Saint-Esprit. Amen. Förnyas genom den helige Ande, så förnyas ert sinne. Ainsi, Dieu vous donnera une nouvelle intelligence.
Så att Gud ger er en ny intelligens, ett nytt förstånd. Qu'il nous confie par sa parole. Qu'il nous donne par sa parole. Som han ger oss genom sitt ord. Afin de comprendre quelle direction marcher dans ce monde de ténèbres. För att vi ska kunna veta åt vilken riktning vi ska vandra i denna skuggornas värld. Parce que toute vérité ne sont pas forcément vérités conformes à la parole de Dieu. Därför att alla sanningar är inte sanningar som överensstämmer med ordet. Le monde peut avoir ses vérités. Världen kan ha sina sanningar. La science peut avoir ses vérités. Vetenskapen kan ha sina sanningar. Des hommes peuvent détenir des vérités. Människorna kan definiera sina sanningar. Mais la vérité vient de la parole de Dieu. Amen. Men sanningen kommer genom Guds ord. Et nous voulons justement comprendre, nous, peuple de Dieu, quelle est la marche à avoir dans ce contexte de monde de ténèbres, en ce temps précis. Och vi behöver veta, vi som är kristna, vilken är den vandring vi ska ha på den här jorden. Voilà pourquoi Dieu nous interpelle en tant qu'Église. Och det är därför Gud vänder sig till oss så som kyrka. En cette année 2019, Och i det här 2019. il nous tire les oreilles, il nous rappelle encore ces vérités fondamentales. Han drar oss i örat, han påminner oss igen om sina grundläggande sanningar. Que tes vêtements soient blancs. Att din klädnad ska vara vit. La sanctification personne. Helgelse, min bror och min syster. Le monde a atteint une vitesse telle que Världen har nått upp till en sån hastighet så att si tu ne t'arrêtes pas à un moment donné pour reconsidérer tes voies, tu risqueras déjà être pris dans certains courants, dans certaines vagues qui ne sont pas forcément la direction de Dieu. att om du inte stannar upp och verkligen tänker efter var du befinner dig i, så befinner du dig helt plötsligt i en våg, i en rörelse som helt enkelt inte är Gud. Nous ne prêchons pas, nous ne faisons pas l'apologie d'une religion, mais nous prêchons Jésus-Christ qui est une relation. Vi predikar inte en religion, utan vi predikar Jesus. Jésus qui est venu libérer l'humain qui était sous la captivité de la chair et du diable. Amen. Jesus som har kommit för att befria människan som var i fångenskap under köttet och under djävulen. Frère, sœur, tu ne pourras jamais être vainqueur de ce combat face à la chair sans Jésus-Christ. Jamais. Du kan aldrig vara i seger i den här striden mot köttet och mot synden om du inte är i Jesus Kristus, aldrig. Il y a des fois où, mon frère, sœur, tu vas être fatigué de tes propres échecs. C'est-à-dire, repose ta confiance simplement en Jésus. Amen. Det finns ögonblick då du behöver vara trött på dina egna misslyckanden och därför ska du sätta din förtröstan bara på Jesus. Tu t'es trop battu seul. Du anklagar dig själv för mycket Tu själv. as beaucoup essayé seul. Du har syndat för mycket själv. Mais j'aimerais te dire, retourne encore ton regard vers Jésus. Amen. Amen. Men jag vill säga till dig att vänd åter din blick mot Jesus. Nous sommes en train de parler de ce dont le Seigneur nous a mis à cœur en rapport avec les œuvres. Vi håller på att prata om det som Gud har talat till oss om angående våra gärningar. Notre attitude, Vår attityd, notre responsabilité, vårt ansvar, notre part à jouer. vår del som vi ska spela. Dieu a sa part, Gud har sin gärning att göra. mais aussi la part de l'humain que nous sommes. Men vi har också vår uppgift såsom människor. La Bible dit dans le livre que nous avons lu de Ecclésiaste 10, verset 1er. Bibeln säger då i Predikaren kapitel 10, vers 1. Les mouches mortes De döda flugorna infectent et font fermenter l'huile du parfumeur. infekterar och får parfymerarens vätska att lukta illa. Suis-moi très bien maintenant. Följ mig väldigt noga i det jag säger nu. Les mouches mortes font fermenter et détruisent finalement le procédé de la fermentation du parfumeur. De här döda flugorna,
de får det att jäsa och stör processen i att bilda parfym. Lorsque le parfumeur est en train de mettre en place tous les ingrédients afin de pouvoir créer un parfum de bonne odeur, När parfymeraren håller på och sätter ihop de olika ingredienserna för att kunna sätta ihop dem tillsammans och sen skapa en parfym som luktar gott, il s'attend à un résultat. så förväntar han sig ett resultat. Il veut que son parfum puisse sentir bon finalement. Han vill att din parfym till sist ska dofta gott. Il veut finalement, en fin de compte, prendre ce parfum et l'utiliser pour une cause quelconque. Han vill, i slutet av alltihopa så vill han kunna ta den här parfymen och kunna använda den till någon sorts gärning. Mais voilà que pendant que le procédé était encore en cours, les mouches mortes viennent. Men det är så att när den här proceduren för att göra parfymen håller på, så kommer de här döda flugorna Et tombent dedans. och de faller ner i den. Et en lieu et place d'avoir un parfum de bonne odeur, Och istället för att få en parfym som luktar gott, l'huile du parfumeur a été polluée. så har parfymerarens olja blivit förgiftad. La mouche vient détruire Flugan kommer för att förstöra un travail peut-être de très longue date, de très longues haleines. ett arbete som har pågått sedan länge. Quelqu'un qui a mis beaucoup d'argent peut-être pour payer des ingrédients de différentes sortes. Et voilà qu'à la fin, au lieu d'avoir un résultat escompté, il obtient un parfum puant. Och som har lagt ner massor av pengar för att få tag på de olika ingredienserna, och så vill han ha en parfym som luktar gott. Och så istället, på grund av de här döda flugorna, så får han en produkt som luktar illa. Et dans Corinthiens, on nous dit justement, Och i andra Korinthierbrevet så säger det till oss precis detta. 2 Corinthiens 14, c'est ce que nous avons lu, on dit que nous sommes un parfum de Dieu, un parfum de Christ. Och det som vi just har läst, så står det att vi är en Kristi vällukt. C'est-à-dire, nous portons un parfum en nous, nous sommes porteurs d'un parfum. Det vill säga att vi bär en parfym inom oss, vi är bärare av en parfym. Mais il est important de prendre conscience, frères, sœurs, Men det är viktigt att bli medveten om, min bror och min syster, que le parfum que tu es, ou le pro, c'est-à-dire, tu es dans un procédé qui doit produire un parfum, j'aimerais mieux le dire. att du är i en procedur som verkligen ska framställa en parfym. La finitude de ce parfum, c'est Christ qui doit paraître. Det som den här parfymen handlar om, det är Kristus som ska visa sig. Mais avant que ce parfum ne puisse finir, Men innan den här parfymen kan avslutas, il y a une attitude à adopter. så finns det en attityd som man ska anta. C'est ta responsabilité Det är ditt ansvar de pouvoir veiller, frères, sœurs, att kunna vaka över min bror och min syster. avoir les yeux bien ouverts, Att ha väldigt stort öppna ögon. à veiller sur ce procédé, Att vaka över den här proceduren de ce parfum. med den här parfymen. Ce parfum, finalement, Den där parfymen till sist, ou ce procédé-là, eller den här proceduren, c'est justement ta vie, det är helt enkelt ditt liv. ta propre vie. Ditt eget liv. Quand tu n'observes pas ce qui se passe dans ta vie, Om du inte iakttar det som händer i ditt liv, la Bible dit ceci. så säger Bibeln det här. Ce n'est pas ce qui sort de la bouche qui souille l'homme, Det är inte det som kommer ut ur munnen som smutsar ner människan, mais c'est ce qui vient de son cœur. utan det är det som kommer från ens hjärta. Et la Bible déclare encore, dans Proverbe 4:23, Och Bibeln tillkännager ytterligare i Ordspråksboken 4:23. garde ton cœur plus que toute autre chose. Bevara ditt hjärta mer än allting annat. Frères, sœurs, Min bror och min syster, ton cœur n'est pas la poubelle de Satan. ditt hjärta är inte djävulens papperskorg. Il y a des gens qui laissent des choses et des choses prendre en esclavage leur cœur. Det finns bröder och systrar som tillåter olika saker att ta deras hjärta till fånga. J'aimerais d'abord revenir sur les mouches mortes. Jag skulle vilja först och främst återvända till de
döda flugorna. Ta vie, tu dois être en finitude un parfum qu'on appelle Christ. Ditt liv borde vara en parfym som man kallar för Kristus. Mais avant que tu ne puisses produire ce parfum, dégager cette odeur agréable, Men innan du kan komma fram till den här parfymen och sprida ut denna parfym som är välbehaglig, il y a un procédé qui doit être accompli. så finns det en procedur som behöver fullbordas. Et maintenant, mon frère, ma soeur, Och nu, min bror och min syster, c'est comme j'avais dit, c'est de ta responsabilité de veiller pour que les mouches mortes n'y tombent pas. så är det ditt ansvar att se till att de döda flugorna inte faller ner där. Les mouches, mon frère, ma soeur, Flugorna, min bror och min syster, ont une très longue histoire avec la Bible. de har en väldigt lång historia med Bibeln. Les mouches, en fait, Flugorna faktiskt. dans plusieurs parties de la Bible, on parle de la mouche. Des mouches. På flera olika ställen i Bibeln så pratar man om flugor. Et il y a même une divinité païenne très connue Och det finns också någonting som är sagt bland hedningarna och som är väldigt välkänt. qui répond au nom du Seigneur des mouches. Som motsvarar namnet flugornas herre. C'est ce qu'on appelle le dieu Belzébuth. Det är det man kallar för Belzebub. Belzébuth, Belzebub. Seigneur des mouches. Flugornas herre. Seigneur des mouches. Flugornas herre. Donc les mouches en fait sont sous sa seigneurie. C'est lui qui règne sur eux. Det är den som regerar över dem och de är under hans herravälde. Et même plus loin, vous verrez dans la Bible, on a même tenté de dire à Jésus, il guérissait les malades par Belzébuth. Och du ser också längre fram i Bibeln att man försökte till och med säga till Jesus att han helade de sjuka genom Belzebub. Mais j'entrerai pas là-dedans. J'aimerais pouvoir que tu Men jag comprennes ska inte gå in i det. Jag vill bara helt enkelt att du ska förstå que les mouches att flugorna, ont une histoire depuis très longtemps dans la Bible. de har en historia sedan länge i Bibeln. Mais les mouches, frères, sœurs, Men flugorna, min bror och min syster, ne poursuivent pas n'importe quoi. de förföljer inte vad som helst. Non. Nej, Les mouches, en fait, se nourrissent des carcasses. de livnär sig på as. Se nourrissent des nourritures. De livnär sig på det som har ruttnat och möglat. Des végétaux en décomposition. De livnär sig på det som håller på att sönderdelas. Et encore de manière particulière, j'aimerais te dire une chose ce soir. Och ytterligare på ett speciellt sätt så skulle jag vilja säga till dig den här kvällen. Les mouches également poursuivent les plaies Flugorna förföljer också såren non cicatrisées. som man inte har tagit hand om på rätt sätt. Quand vous voyez par moment une vache ou un animal même en forêt qui a une blessure, vous verrez les mouches venir et suivre cela. Om de ser en ko eller om de ser något annat djur, till och med i skogen, och de ser att den har ett sår, så kommer de efter det såret. Quand vous voyez même un humain en fait, quand vous avez une plaie, surtout très souvent dans les zones tropicales, même ici en Europe il y en a, mais dans les pays tropicaux, vous verrez quand quelqu'un a une plaie, les mouches poursuivent cela. Men även i Europa, men även speciellt i Afrika, om någon har ett sår, så kommer flugorna börja följa efter det. La mouche ne suit pas n'importe quoi. Flugorna följer inte efter vad som helst. Pourquoi? Ce sont les plaies qui intéressent la mouche. Varför är det såren som intresserar flugorna? Parce qu'une fois qu'elle s'y pose, Därför att när de väl en gång sätter sig där, elle va facilement infecter cette plaie et elle va se nourrir de ce qu'elle veut avoir. så kan den mycket lätt infektera det såret och den kommer att livnära sig av det den vill ha. Suis-moi très bien, frère. Följ mig mycket noga, min bror och min Il est syster. important de comprendre Det är väldigt viktigt att förstå que la Bible dit att Bibeln säger que c'est du cœur que sortent les sources de la vie. att det är från hjärtat som livskällorna utgår. Les mouches poursuivent justement le cœur. Flugorna förföljer just precis hjärtat. Parce que le cœur Därför att hjärtat est
comme on dit, un conteneur de beaucoup de choses. är en behållare för väldigt mycket olika saker. Le cœur est un coffret qui renferme beaucoup de choses. Hjärtat är en behållare som innehåller väldigt mycket olika saker. Le Seigneur des mouches, c'est-à-dire Belzébuth, poursuit justement ton cœur. Flugornas herre, det vill säga Belzebub, förföljer helt enkelt ditt hjärta. Qu'est-ce qu'il cherche à voir dans ton cœur? Vad är det de försöker att få tag på i ditt hjärta? Entre autres, il cherche à voir des plaies non cicatrisées. De försöker först och främst att få tag på sår som inte har blivit förbundna. Il cherche à voir des plaies où tu as été déçu par des personnes, par des hommes, par des femmes. Des plaies qui continuent à être plaies dans ton cœur. De försöker helt enkelt följa efter det som är sår och som har kommit från din bror eller din syster, från dina vänner. Och de följer det såret. Il cherche en fait où il peut déposer sa pourriture afin de détruire ce qu'on appelle le cœur. De söker helt enkelt efter var de kan slå sig ner på såret och de kan släppa ner sitt äckel för att det ska komma och förstöra hjärtat. Voilà pourquoi il est important de veiller sur son cœur. Det är därför det är så viktigt att vaka över sitt eget hjärta. Frère, sœur, qu'est-ce que tu as dans ton cœur? Min bror och min syster, vad är det du har i ditt hjärta? Non seulement qu'il y a les plaies, les plaies non cicatrisées, des blessures intérieures, toutes sortes de choses, des relations difficiles que tu n'as pas pu digérer, qui ont créé des blessures dans ton cœur. Helt enkelt olika saker och olika relationer som inte har varit bra och som du inte har kunnat läka och som har förstört ditt hjärta. Peuvent être des ouvertures où les mouches mortes cherchent à infecter encore davantage. Kan vara öppna sår där de döda flugorna försöker att förgifta ännu mer. Mais encore une des choses que le prince, c'est-à-dire le Seigneur des mouches, aime infecter davantage. Men ytterligare en sak som de döda flugorna vill infektera ännu mer. Lorsqu'il vient dans un cœur, Om de kommer till ett hjärta il trouve ce que Galates 5:19 veut dire. så hittar de det som Galaterbrevet 5:19 betyder. 19 à 21, qui parle des immoralités sexuelles, qui parle de toutes sortes de choses que Dieu approuve. Så handlar det om sexuella synder och sådant som verkligen Herren tycker illa om. Lorsque les mouches mortes viennent trouver cela dans ton cœur, ils sont très contents parce qu'ils peuvent s'asseoir et infecter encore davantage. När de döda flugorna hittar det här i ditt hjärta så är de väldigt glada därför att då kan de sätta sig där och de kan infektera ännu mera. Et vous constaterez que la vie de la personne devient de pire, de mal en pire. Och det innebär att den här människan blir från dålig till sämre. Frère, sœur, c'est Min bror och min syster, den här stunden, seulement la qualité de vouloir plaire à Dieu dans la sanctification qui t'éloignera. min bror och min syster, den här önskan att vilja behaga Gud och som avlägsnar ditt hjärta från De toutes ces sortes de blocages et de pièges de l'ennemi. som avlägsnar ditt hjärta från alla dina blockeringar, alla dessa blockeringar från alla fiendens fällor. Parce que la finalité, c'est que le parfum qui est Christ, qui doit monter de ta vie, finira par devenir une pourriture. Därför att det här giftet som kommer att stiga upp i ditt hjärta, det blir någonting som är besudlat. Dieu veut que nous puissions produire le parfum de Christ. Amen. Gud vill att vi ska åstadkomma Kristi vällukt. Et il veut que nous puissions répandre l'odeur de vie autour de nous. Han Amen. vill att vi ska sprida ut livets väldoft runt omkring oss. Quelles sont les œuvres que tu as dans ton cœur, frère, sœur, ce soir pendant que je parle? Men vilka är de gärningar, min bror och min syster, som du har i ditt hjärta nu när jag talar? Les mouches ne poursuivent que là où leur intérêt s'y trouve. De flugorna som kommer att finnas där ditt intresse finns. Mais souviens-toi que les mouches mortes infectent l'œil du parfumeur. Men kom ihåg att de döda flugorna
infekterar parfymerarens olja. Les mouches ne suivent pas n'importe quoi et n'importe qui. Flugorna förföljer inte vad som helst eller vem som helst. Ils suivent là où ils trouvent leurs intérêts. Men de förföljer till där de hittar sitt intresse. Alléluia. Halleluja. Et la finalité, Och till sist vous constaterez så kommer ni att konstatera que la vie de cette personne att den här personens liv, devient totalement det blir fullständigt pollué. förgiftat. Voilà pourquoi il faut combattre Det är därför ni måste strida. le bon combat de la foi. Amen. Trons goda strid. Le bon combat de la foi, frère. Amen. Amen. Trons goda strid, min bror och min syster. La Bible parle des armes du chrétien, les armes de Dieu. Bibeln talar om den kristnes vapen, Guds vapen. La Bible parle du casque du salut. Bibeln talar om frälsningens hjälm. Pourquoi le casque? Varför hjälmen? Parce qu'il est important de comprendre Därför att det är viktigt att förstå que si tu n'as pas le casque du salut sur toi, att om du inte har frälsningens hjälm på dig, lorsque les mouches mortes viendront sillonner tes pensées, därför att då kommer de här döda flugorna för att skapa fåror i dina tankar. ils ne laisseront pas des œufs sur ta tête, mais ce sera Amen. sur le casque qui est Amen. posé sur toi. Amen. De placerar inte sina ägg inne i ditt huvud, utan de placerar det i hjälmen som du har på dig. Parce que la mouche, en fait, c'est justement l'image de ces traits enflammés que l'ennemi tire sur toi. Därför att de här flugorna, det är den pardon. C'est l'image des traits enflammés, des flèches que l'ennemi t'envoie. Det är bilden av de här brinnande pilarna som djävulen har kastat. Voilà pourquoi il est important, frère, sœur, que tu réveilles justement les pensées de Dieu. Och det är därför, min bror och min syster, som är väldigt viktigt att du har Guds tankar. Combattre le bon combat de la foi. Amen. Att kämpa trons goda kamp. Il est important de comprendre que c'est un combat. Det är väldigt viktigt att förstå att det är en strid. C'est-à-dire quand tu vois des mauvaises pensées commencer à assaillir ta tête, Att när du känner att de här dåliga tankarna håller på att angripa ditt huvud. prends autorité sur ces pensées méchantes, Amen. sur ces pensées Amen. négatives, sur ces Amen. pensées, Ta auktoritet Un över puni. dina tankar. Dessa dåliga tankar. sur ces pensées sexuelles qui opèrent, qui prend le dessus sur ta tête, Över dessa sexuella tankar som tar över ditt huvud. sur des pensées de méchanceté, de vouloir faire du mal aux autres. De här elakhetens tankar som vill göra ont åt andra. Prends autorité sur ces pensées. Ta auktoritet över dessa tankar. Commence à chasser cela. Börja och jaga bort det. C'est ça le combat de la foi. Det är trons kamp. Nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, Vi behöver inte kämpa mot kött och blod, nej. mais le combat est spirituel. Amen. Utan striden är andlig. Et il arrive des fois où tu n'as pas conscience que ce que tu es en train de vivre là, c'est l'attaque, c'est vraiment l'enfer qui s'est déversé contre toi. Och tiden och du inte verkligen inser att det som håller på att hända, det är en attack som djävulen har kastat emot dig. Les mouches mortes veulent simplement infecter le parfum que tu es. De döda flugorna vill helt enkelt infektera den parfym som du är. Il y a des personnes qui sont stagnées quelque part. Leur vie ne commence qu'à produire l'odeur de mort. Och det finns människor som har slagit sig ner någonstans och deras liv bara börjar sprida ut den här dödens lukt. Parce que qu'est-ce qui monte du cœur? Därför, vad är det som stiger upp i hjärtat? Qu'est-ce qui domine ton cœur? Qu'est-ce qui traverse ton cœur toute longueur de journée, en longueur de journée? Vad är det som tar överhanden över ditt hjärta? Vad är det som går genom dina tankar under hela dagen? N'oublie pas que ton corps est le temple du Saint-Esprit, là où doit habiter Dieu. Glöm inte bort att din kropp är den helige Andes tempel och där bör Gud bo. Mais lorsque ce sont les mouches qui prennent le dessus sur ta vie,
Men om det är flugorna som tar överhanden över ditt liv, tu es en train de polluer le parfum qui est Christ. så är du på väg att förgifta den här vällukten som du är för Kristus. Ta vie ne pourra pas produire ce parfum de Christ de bonne odeur. Då kan inte ditt liv lukten som är Kristi goda lukt. Le Corinthien 14:16 dit, Andra Korinthierbrevet 16 säger: d'autres produisent l'odeur de vie, d'autres produisent l'odeur de la mort. en del producerar lukten från död och en del producerar lukten av liv. La question que tu dois te poser, Den fråga som du behöver ställa till dig själv är: quelle qualité de parfum ma vie produit? vilken sorts parfym producerar mitt liv? Quelle qualité de parfum ta vie produit, frère et sœur? Vilken parfym producerar ditt liv, min bror och min syster? Lorsque les démons, les mondes de ténèbres sentent l'odeur de ta vie, quelle odeur ils sentent de ta vie? När de här döda flugorna har fallit ner över ditt liv, vad är då den doft som går ut ifrån ditt liv? Je dis, lorsque l'enfer sent l'odeur de ta vie, quelle qualité de parfum l'enfer, les démons sentent sur ta vie? Helvetet har kommit in i ditt liv, vad är det då för sorts lukt som går ut ifrån ditt liv? Parce que j'aimerais te dire, Därför att jag skulle vilja säga till dig, plus tu vas répandre l'odeur de vie, un parfum agréable à Dieu, plus le diable s'éloignera de toi. Amen. så länge du sprider ut livets lukt, så kommer djävulen att hålla sig långt ifrån dig. La question que tu peux te poser, comment dois-je faire? Que dois-je faire? Den fråga du behöver ställa till dig är: hur behöver jag göra? Vad är det jag ska göra? Justement, tu ne dois rien faire. Helt enkelt, du bör inte göra någonting. Dépends simplement de Dieu. Var Amen. helt enkelt beroende av Gud. Répands ton cœur devant Dieu. Amen. Utgjut ditt hjärta inför Gud. Dis Seigneur, je me rends. Yes. Säg: Herre, jag ger mig. Seigneur, conduis-moi. Amen. Herre, led mig. Je ne veux plus que mes idées me conduisent. Jag vill inte längre att mina idéer ska vägleda mig. Je ne veux pas que mon cœur me conduise. Jag vill inte att mitt hjärta ska vägleda mig. Mais je veux que ta parole me conduise. Men jag vill att ditt ord ska vägleda mig. Afin que les mouches mortes ne prennent pas le dessus sur ma vie. För att inte de döda flugorna ska få överhanden i mitt liv. Que la chair et le sang ne me conduisent. Att kött och blod inte längre ska vägleda mig. Nous voulons courber nos têtes dans la prière. Och vi ska böja våra huvuden i bön. Quelqu'un va dire à Dieu, Seigneur, Någon ska säga: Herre, prends le contrôle de ma vie. ta kontroll över mitt liv. Prends le contrôle de mon cœur. Ta kontroll över mitt hjärta. Prends le contrôle de mes décisions. Ta kontroll över mina beslut. Je n'aimerais plus vivre par moi-même. Jag vill inte längre leva genom mig själv. Vivre ce que Galates 2:20 dit. Att leva det som Galates 2. Galaterbrevet 2:20 säger. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ Amen. qui vit en moi. Amen. Om jag nu lever så är det inte jag som lever, utan det är Kristus som lever i mig. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Det är inte, om det är jag som lever så är det inte längre jag som lever, utan det är Kristus som lever i mig. Frère, sœur, Dieu veut t'utiliser pour sa gloire. Min bror och min syster, Gud vill utnyttja dig för sin ära. Mais le diable veut détruire ta vie pour des buts inutiles. Men djävulen vill förstöra dig för de ändamål som är onödiga. Commence à parler à Dieu. Börja tala med Gud. Parle à Dieu ce soir.